ställa alla de frågor som skulle ställas och få svar på dem som man behövde ha. Det, för att det är det som vi har sagt, att det är oerhört viktigt nu att alla får en tillgång till detta. Så den informationen bedömer jag att nu har de, där fick de den information som man efterfrågade helt enkelt och ville ha. Vi kan väl konstatera att i den politiska slutsatsen om outsourcing, offshoring eller inte, så där finns det någon delad uppfattning. Oavsett hur det här slutar i den här processen, så kan vi säga att det finns en delad uppfattning där regeringen är tydlig på att vi menar att det kommer att, vi vill avgränsa. Det kommer att finnas verksamheter i våra statliga myndigheter som är av den karaktären att vi inte ska outsourca eller skicka utomlands. Medan de nog inte riktigt ser den. Och jag tycker det är en oerhört viktig diskussion att ha nu framöver. Vad är det lämpligt och vad är inte lämpligt att lägga ut på andra? Vad ska vi faktiskt ha inomhus så att säga? Också en diskussion om tidplanen naturligtvis för detta. Vi kan konstatera att under 2013 så förbereddes hela den här upphandlingen. Under 2014 så på våren så fattades de avgörande besluten. Och det är utav det skälet som jag vill gå tillbaks nu och titta över hela processen från start till mål, där vi alla måste ta det ansvar som vi ska ta. Mm. Ja, och givetvis så är det här en ytterst allvarlig händelse att man har brutit mot lagen på Transportstyrelsen, och det här liknar ju ingen annan händelse. Och därför är det väldigt viktigt att vi gör en genomlysning av det som har hänt. Och den information som idag getts till alla partiledarna har varit väldigt utförlig och väldigt uttömmande, och alla har haft möjlighet att ställa alla frågor till tre myndighetschefer som är berörda utav den här händelsen. Och givetvis, precis som statsministern sa, så en viktig del av den här diskussionen kommer ju bli också kring outsourcing utav information som kan vara känslig, och att vi kan behöva, och vi tittar på det nu också, hur vi ska kunna skärpa lagstiftning och regler så att rikets säkerhet inte ska kunna äventyras. Många av de andra partiledarna upplevde ju att svaren de fick inte var tillfredsställande. Det var väl genomgående när vi pratade med dem här alldeles nyss. Kommenterade du det? Om man sitter i en timme och tre kvart och får ställa de frågor som man vill ställa och få de svaren, så utgår från det. När vi avslutar så är den diskussionen avslutad. Det borde i så fall ha ställts kanske någon fråga till då. Varför fick vi inte svar på det här?